signalerar att vi vill ha det här. Många mål görs på det sättet, andra mål görs på det här sättet. Att Linus Klasen helt enkelt tar ett skott, gör sitt första mål i Djurgårdströjan till 2-1. Det här är, har vi sagt, ett spektakulär spelare, sättet han hanterar puck. Passningsgeni, men har ju också förmågan att skjuta och läsa och värdera när tar jag skottet. Som ytterell på backplats. Kriger bakom förlängda mållinjen. Djurgården för ett ledningsmål i ett sent skede. Det är Klasen som sätter pucken i mål. Klocksidan bakom Emil Kruse. 2 av 3. Hammarlund. Och här blir det uppe på Klasen pucken nu. Klasen, 1-0 Djurgården. Viktor Nilsson som servitör. Och det är borta ledning i Västervik. Rakt på benskyddet, sånt där farligt skott. Och Viktor Nilsson för sin tredje poäng. Ah, det blir mål på returen. Klasen är 2-målsskydd. Men Viktor Nilsson är framme även här. Även om det... Ingen. Ja, Rensfeldt gör det igen. Läckermäke med pucken. Och så över på högersidan. Här kommer den. Här kommer reduceringen. Linus Klasen. Vem annars? Jag tycker det klingar. Klasen. Spelar hela numerära överläget och då blir han målskytt också. Linus Klasen 2-2. Precis där, när Karlskoga blir fulltaligt, så kommer ändå utjämningen. En blå, Viktor Nilsson, Klasen, och det är bra! Och Klasen gör 2-0 för Djurgården! Nilsson och Klasen i samarbete med lite... Linus Klasen till Vejdemo. Här var det trångt där framför mål och där kommer Klasen! Skottet istället därifrån till Larsen. Linus Klasen är inblandad i det mesta. Klasen, han har gjort ett mål därifrån och tittat på den. Samtidigt som Ludo har tagit en som går via Niklas Polin och in i det egna målet. Vad är det här för mål? Ja. Brodin. Klasen. Kliver på, kliver på, hittar rätt! De här tvekan. Han klev fram senast på hemmamatchen. Det räckte dock inte då. Nu ser han till att...